3508 eller 4308? Jag säger den. 5 biobiljetter kostar lika mycket som 3 konsertbiljetter. Vad kostar en biobiljett? Biobiljetten X kronor. Konsertbiljetten X plus 60 kronor. Så 5 biobiljetter, och nu är det istället 5 biobiljetter är lika mycket som 3 konsertbiljetter. X är därmed 60. Så B. Lös ekvation och besvara frågan. Så har vi, om vi multiplicerar in den, så har vi 5x där lika med. Och vad blir det? 3x. Och sen är därmed 3 multiplicerar med 60. Så har vi 5x är lika med 3x. Är därmed 180. Om vi subtraherar båda led med 3x. Därför vi måste samla alla x då. Så har vi 2x är lika med 180. Dividerar med 2. Dividerar med 2. X är lika med 90 kronor. Vad är frågan? Vad kostar en biobiljett? 90 kronor. Så enkelt är det.